Så här såg det ut före skredet. Och här har ju påbyggnationen av området börjat. Och så här blev det då i samband med skredet. Här har vi inte satt igång med några åtgärder. Här ser vi bilarna står kvar, bussen står kvar inne på området. Så det här är precis efter skredet har skett. Man ser hur massorna har liksom förts hela vägen här. En annan bild i en annan vinkel. Det är ganska stora krafter som drar med sig hus och byggnader och mark. Man ser verkligen hur det har flutit fram här. Här kan man se utifrån de väglinjer som har varit sedan tidigare hur vägarna har förskjutits på området. Man har ganska stora förflyttningar av marken. Och man ser också den här massan som har förstört hela området. Här är lite riktningspilar där man kan se hur påverkan har varit i området. Ju längre ifrån ursprungspunkten man kommer, ju bredare blir det. Man ser också en vridning av byggnadsbyggnad i en viss vinkel här och så hur det har tryckt på Ucklumsvägen och Norumsån här borta. Och lite närbilder på ursprungsplatsen. Vilken stor grop det blev. Här har vi också bron över Ucklumsvägen där vattnet inte kommer fram längre, eller kom fram. Nu har Trafikverket börjat att pumpa så att det här vattnet är borta. Och där, Henrietta, får du ta över. Här visar vi bara, det är Trafikverkets bilder utifrån att så här kommer det se ut på kommunens mark inom väldigt kort. Bara lite bilder. Och här ser ni från Sylvägen. Så den här bilden kan ni ha lite i huvudet. Och så går vi in lite mer på vad vi ska göra. Men innan dess så bara en liten snabb, ni vet säkert det mesta redan, men vad kommunen har gjort sedan skredet hände. Och där var det ju när skredet hände, 28 september, så började ju kommunen direkt med krishantering och koordinera insatser. Det kom ju väldigt snabbt ett tillträdesförbud som länsstyrelsen fattade beslut om. Och det hävde de ju i början av februari. Vi ska gå in lite mer på vilka akuta åtgärder som vi gjorde. Men det drog igång väldigt många åtgärder direkt när skredet hänt. Och sen så har vi allt eftersom kunnat jobba vidare. Och nu är vi i skedet att vi har gjort en del projektering. Vi ska dra igång förberedande arbeten. Och snart även entreprenadarbete av återuppbyggnation. De akuta åtgärder som gjorde, det var ju först var det ju hela området började stängslas. Det gjorde vi tillsammans med Trafikverket och Bissut fastighetsägarna. Sen behövde området också bevakas, så bevakningsfirman togs in. Behövde göras en hel del omledningar eftersom vi skulle se till så att bilar inte kom närheten av skredet. Som ni såg på den bilden med vattnet vid vägbron, det var väldigt mycket vatten som behövde pumpas bort just för att säkra upp skredsäkringen på området. Det är väldigt mycket säkerhetsåtgärder på Ucklumsvägen bland annat som har tagits av både kommun och Trafikverket. Bland annat har man extra busshållplatser, man har hastighetsersättningar, man har säkerhetsräcken och så vidare. Norumsån behövde vi säkra upp vattenflödet, så där har man grävt ur och även kulverterat under Sylvägen för att säkra upp att vattnet kan flyttas bort från området. Och sen var det ju väldigt, väldigt mycket geotekniska undersökningar som startade upp precis dagarna efter skredet hade hänt. Det som kommunen ska göra, dels är det en del förberedande arbeten, det är arbetsvägar, det är trädfällning och så vidare. Norumsån ska ju återuppbyggas och där har vi ju ett naturvärde som vi måste vara väldigt försiktiga med. Norumsån är även, den är väldigt känslig just för skredsäkringen i hela området, så där måste vi
se till så att det är rätt åtgärder. Ucklumsvägen, hela den delen som var i raserad var kommunens del. Så där ska vi bygga upp, och där tänker vi att vi ska bygga upp på samma läge som den låg innan. VA-ledningar och fjärrvärme raserades i området i samband med skredet, så det ska vi återuppbygga. Vi har även en del skredsäkring som, ja, i och med att det var Nordomsson nivåer vårt område, så måste vi göra en del åtgärder och samarbete med Trafikverket just för att säkra upp även E6. Vi tänker att vi ska göra en ledningsgata, och då tar vi och passar på och gör en GC-väg samtidigt som vi lägger ovanpå. Så vi försöker tänka även att framtidssäkra och då även till exempel titta på erosionsskydd och sånt i Nordomsson. Sen hade vi ett pågående arbete sedan innan skredet i just det här området att vi skulle bygga ut VA och fjärrvärme. Så det tänker vi att vi gör nu samtidigt. Så det är egentligen det, de här åtgärderna som kommunen ska göra. Det som är status just nu är att vi har precis tecknat kontrakt med PEB, totalentreprenad, och de har VSB som projektör. Och det är VSB som vi har haft inne i de geotekniska undersökningarna och även som projektör i området innan. Vi drar igång förberedande arbeten. Där finns redan projektering, viss projektering gjord. Så det ska vi dra igång direkt. Vi behöver utreda ytterligare när det gäller Nordomsån. Se lite grann vad vi ska göra. Det är samråd med Länsstyrelsen som behöver göras. Vi behöver göra rätt mycket fördjupade utredningar och vidare geotekniska undersökningar innan vi kan säga hur vi ska bygga upp Ucklumsvägen och så vidare. Och det är på grund av att det här är ju utkanten av skredområdet. Så här blir det lite svårare att veta exakt vad vi kan göra. Vi håller på med tidplan, utbyggnadsordning och även kalkyler. Och det hoppas vi att vi kan presentera innan sommaren. Och ja, projektering pågår. Så att vi hoppas att vi ska kunna påstarta allt arbete innan bort. Det är väl egentligen det. Och tidplanen är ju fortfarande att intentionen att vi ska öppna Ucklumsvägen samtidigt som Trafikverket öppnar E6an. Så får vi se. Sen har ju Trafikverket en etablering på Ucklumsvägen, eller vid Ucklumsvägen. Så att vi kommer inte kunna öppna före Trafikverket är klara.